Kvist testar ett skott och det är jättefint! Och vilken strut han gör, Andreas Blomqvist! Samtidigt som Lasse Jakobsson sträcker ut händerna i luften. Men vilken ärta han får på! Missplacerad han är, David Mitom Nilsson, som inte hinner in i rätt position. Och i matchens 30:e minut. Skytten i bild, Blomqvist. Och här kommer ett jätteläge med en fantastisk räddning utav David Mitom Nilsson. Håkansson. Jättefint läge här för Håkansson. Alexander Fransson får mycket yta. Får en andra chans. Alexander Fransson in med bollen i mitten. Rövestammar! Och där trodde nog samtliga mål den här säsongen. Ser vi här möjligheten. Där Isak Thelin i den där situationen. Och så gör Lasse Jakobsson. På högerkanten mycket yta för Skalkic. Inlägg att vänta mot Fransson! Så där nära är han, Alexander Fransson. Nyman, Fransson har Skalkic utanför sig. Skalkic skjuter ett skott som går en bit utan, eller över mot ett byte som representerar Luxemburgs landslag. Och där kommer Ramislavan! Och till slut så spräcker Ramislavan. Och den tar på den här stolpen precis intill eller bakom stolpen. Ravislavan som gjorde sitt andra mål för säsongen. Ravislavan mot Isak Thelin. Isak Thelin vinner den bollen. Fransson, Thelin, 2! Ett höll jag på att säga, för den jag såg hur den bollen var på väg ungefär på samma is utanför stolpen hos Mattias Asper. Spelarna som går fram och tackar sin ståplatspubliken. Ska vi alldeles strax.